fungerar för alla då, så det är inte konstigt med ett språk som fungerar för alla. Tvärtom språket. Nej, det gör det inte. Nej, det. Men var jag allvarlig innan, eller var det tvärtom språket? Migrationsverket har svårt att åldersbestämma ensamkommande flyktingbarn. Vilka metoder förespråkar ni för att åldersbestämma folk? Johan Ulveson, vad skiljer en 16- och 18-årig koppen? Ja, det är ju oerhört mycket. Fast väldigt svårt att upptäcka. Jaha. För att det är väldigt små detaljer. Ja, vad är det för exempel så växer ju näsborrarna på en människa. Inte efter 16. De växer inte efter 16. Nej, och då kan man, det hade jag ingen aning. Med en låghastighetskamera så kan man se att om den fortfarande växer, då är personen alltså över 16, under 16. Då är det över 16 är den då? Ja. Nej, det måste vara yngre än 16 om de inte är växer. Inte om man använder tvärtomspråk. Nej, just det. Sommaren har ju kantats av larmrapporter om okristligt tafsande på våra festivaler och ilskna getingar runt våra picknickkorgar. Så jag undrar, vilken farsot rankar ni allvarligast, tafsandet eller getingarna? Jag tror ingen människa föds till tafsare. Sen tror jag i för sig ingen människa föds till geting heller. Nej. Men visst, det är fruktansvärt irriterande när man upptäcker en surrande geting i sitt sovrum när man ska sova. Men vet ni vad som är ännu mer irriterande? Att vakna upp och upptäcka att ens man är bi. Okej. Jag betalar 800 spänn på banken för att de ska hantera min pension på 750 kronor. Jag är för fan inte, jag har inte råd att käka ens en gång. Jag jobbar 36 timmar om dygnet. Jag jobbar extra för att få det behov. Ja, det är sant. Jag är så jävla upptagen. Jag kommer hem från jobbet så möter mig själv i dörren. Jag är så jävla trött så jag orkar inte säga hej till mig själv. Jag får jävla lägenheten man har fått. Vad fan är det för en jävla? Den bussen jag kommer kan säga. Den jävla lyhördheten som är. Jag får smyga ner i sängen så jag inte väcker sömntabletterna för fan. Och då var ju kärringen vaknar upp. Hon ska hångna och börja ha sitt ligga. Jag pallar inte alltså. Jag pallar inte. Fan, jag får inte ens, jag måste ju ha Viagra i spriten så att flaskan står på bordet. Jag kan inte fan inte. Det tar en jävla tid. Vad händer då? Ja, då ringer det på dörren. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Vem fan är på dörren? Är det inbillning? Nej, det är inte det. Så det. För där står en sån här jävla fallflugsvegan i sån här förbannade allbyx och kan klänga en påse tomater på 130 spänn. Den bussen missar jag kan säga. 130 spänn för tomater. Jag tissar tillbaka till kärringen. Pyrstycke pilla och penny i brygga. Fan, när jag väl har fått bort erektion, då är det ju sommartid för fan. Det är inte klokt. Fan, min prostata är som en jävla satsuma. Är det inbillning det? Fan, det är inbillning. Jag vill förbannade. Vad är jag härifrån? Håll käften. Ja, ja. Tack så mycket. Robotarna har ju tagit över alltihopa här. Det finns ju ingenting att göra längre. Titta bara på det här programmet. Hela programmet har tagits över av Robert Gustafsson. Tommy Körberg har ju fällts för att ha tagit kokain. Och det intar man ju oftast med sugrör. Och på tal om sugrör ska vi se vad rött kan om modeller och mode. Vad betyder franskans haute couture? Att man är hot, kort och yr. Det betyder hög sömnad. Exklusivt utfört hantverk. Vad är stil? Det förstår jag att du undrar med den kavajen. Ja. Den här som är så fin. Ett modemagasin i P1. Vad kallades H&M:s satsning för större kläder? GV. Nej. Big is beautiful. När lanserades den första kostymen? Det vet väl du, Robert, du har ju på dig den. Och det är tufft idag, hoppa på allt som rör sig. 1870-talet. Ja. Så du får ett halvt rätt faktiskt. Alltså. I Frankrike säger man coq à vin, men i Sverige säger vi vinballe. Tupp i vin. Varför bör tuppen vara inlåst mellan 21 och 07 om du bor i tätort? Annars åker de tafsa på festivalet. För att den stödjer alla. Har fakta spelat ut sin roll, undrar jag, och är magkänslan den nya svarta? Klart man ska gå på magkänsla. Okay. Ja, för någon vecka sedan så sa min magkänsla till mig att du har sån här blindtarmsinflammation. Mm-hmm. Och då fick jag det just faktakollat av en läkare och han sa, det har du inte alls, sa han. Nej. Och då tyckte jag, det var en jävla bluff till läkare, han ska stryk. Och då
fick jag det faktakollat av tingsrätten. Och då visade det sig att han skulle inte alls ha stryk. Stödstrumpa för 6000 kronor paret. Men är detta rimligt? Det var inte stödstrumpor, utan det var kompressionsstrumpor. Jag tycker vi ska vara liksom... Kompressionsstrumpor? Ja, det var inte stödstrumpor. Men vad är skillnaden? Ja, skillnaden är att stödstrumpor, de ger dig stöd, men kompressionsstrumpor, så där behöver du 6000 kronor i stöd för att ha råd att köpa. Okay. Man kan inte se... Hon fyller 50 och därför ska vi hålla fest och därför så är jag här, för jag är festfixare till Carola. Kanske att man har... sälar som man har som dimper ner så här och... Ska man släppa sälar? Ja, man släpper dem från taket! Ja, då. Fan, man släpper dem från taket? Ja, man släpper dem från taket! Är det så? Ja, man hissar... Man men, ska man ta upp dem då? Ja, någon slags... Nej, men Anders, du är ett geni, alltså, du är ett geni. Man tar upp dem på något... Hur tycker du man ska ta upp dem? Nej, men jag vet inte. Alltså, du vet inte. Nej, men jag frågar dig. Ja, men det är också underbart. Om du ska släppa sälarna... Då säger man det bara, jag vet inte. Det om du ska släppa sälarna från taket så måste du transportera upp dem från på taket. Ja, men det är underbart. Ja. Du måste ju transportera upp dem från taket. Det kan man göra en grej av fest. Ja, man gör en grej då! Han kallas Notorious Big, men heter egentligen Edvard Blom. Christopher George Latour Wallace. Vem sjöng Ska vi riva hela haket? Såklart. Arga snäckan. Är självkörande bilar framtid? Jag har redan gått för långt. Det har gått för långt. Ja, med den här GPSen som berättar varenda jävla steg man ska ta. Va? Okay. Andra avfarten och rondellen. Skit ner dig, kärring. och varför är det alltid en kvinna från Stockholm i GPSen? Ja, det är det. Varför kan det inte vara en skånsk gubbe ibland? Ja. Man hyr bilen i Malmö, man knappar in att man ska till Stockholm och han bara, vad ska du dit och göra? Hör du Måns? Det är bra, tack. Ja. Tack. Jag frågar inte hur du mår, det jag säger. Nej, det kan man göra, det kan man ta ihåg. Jag gjorde inte det. Jo, det gjorde jag säkert. Skit i det. Måns. Har du gått emot partilinjen någon gång? Ja, för som politiker är man ju inte ett parti. Man har en personlig integritet. Just det. Jag står ju för det. Jag står för, men samtidigt står jag för det partiet står för. Ja, just det. Men du sa ju nyss att du har en egen integritet. Absolut. Ja, just det. Den har jag. Ja. Men jag har den inte när jag är med i ett parti som har en annan partilinje. Då måste jag kunna släppa den. Vad har jag annars? Släpper du din integritet när du går med i ett parti? Nej, kan... självklart inte. Nej, det gör du. Jag kan väl inte sitta här och säga att jag släpper något som jag inte släpper. Ja, men det du sa. Du sa nej, jag säger det. Att jag har en personlig integritet. Ja, just det. Och den... Ja. Värderar jag inte speciellt högt när jag sitter i riksdagen. För då är det partiet. Okay. Varför är ryssen så intresserad av Gotland? Jättebra, Anders. Jättebra. Ja. Ja, du är jätteduktig. Ja, tack. Tack. Ska vi låta någon annan prata nu? Inte bara du pratar. Tycker du? Ja. Vad ska vi göra? Att hen... Vi pratar om ryssen, tycker du? Ska vi göra det? Ja, det kan vi göra. Varför tror du ryssarna är så intresserade av Gotland då? Vet du vad jag tror? Nej. Jag tror att vi behöver mellis. Det tror jag. Kina drabbades ju i veckan av en supertyfon som förstörde allt i sin väg. Och på tal om blåst och att förlora hus och hem, ska vi se vad rött kan om bankvärlden. Vad kallas den person som går god för ditt banklån? Lättlurad. Borgens man. Och vad kallas den automat där du kan ta ut pengar dygnet runt? Mamma. Du är snart 50, Henrik. Bankomat. Vad kallas det när man betalar av en skuld med ett fina ord? Älska. Du har lite rätt i början, för det är amor. Ja. Amortera. Så är det. Det kommer därifrån. Ja, okej. På bank så sitter man ju oftast ner, dagarna är ända, och då kan man ju få bakverk. Därför ska vi se vad blått kan de just